Vi tänkte kolla lite närmare på paket som kommit terräng från gamemat.eu. Alternativ till Games Workshop terräng. Det börjar med de här små boxarna här. Här har vi lite. De är rätt tunga de här. Vi får ta andra kniven. Det här tror jag en bättre kamerauppsättning för det här ändamålet den här gången. Någon form av barrikad. Lite så här. Med syns på kameran. Det är lite så här rosttonat. Metalliskt. Massa barrikader. Deras industrisätt. Fler barrikader. Lite normal. Känns det som metalliskt. Riktigt tungt. Bra vikt. Bra tyngd i det hela. Och 10. Sen det här paketet då. Åh! Landningsplattan. Känns som Breezy nästan. Lite tyngre. Läckert futuristiskt. Så var mer symbolik i paketet här då. Det lilla paketet. Form av turbin och maskineri. Vi spelar ut. Läckert är bara förnamnet. Men framförallt så är den stor nog och ge en hel del cover i figurspel. Oj! Och containrar, modell stor. Vad är det så? Fler containrar. Man tittar på den här. Container. Evis dito. Storleksjämförelse. En sån här container är nästan en och en halv. Borde sålunda bli väldigt effektiv line of sight blocking. Bara så här. Storleksjämförelsen. Samt de här barrikaderna. Ja. Rör. Var snälla. Vill du ha någon att leka med? Jag vill leka med. No bullshit. Bara rör helt enkelt. Kanske inte fullt lika rolig målning på den här. Och gjut. Gjutformen. Men får vi ställa upp lite. Sen har vi fler turbiner.
Metallbaklåda. Jag vinner ingen målarturnering, men å andra sidan är det färdigmålat, fyller sitt syfte på spelbordet. Så kan vi försöka göra en ny jämförelse här. En styck glass-container och en GV-container. Comparison. Reference. Nurgle Play Marine. Industripaketet med terräng från GameMat EU. Det ska bli intressant att sätta på spelbordet.